Vi gjorde det dag 90 och sista vloggen för de här 90-vloggen. Conversations all inside my head. Oj. Jag la ju mig där vid 3:30 i natt och vaknade precis. Vad är klockan? 11:26 minus en timme framåt här. 10:26, åh jävlar. 10:30. Så nu ska jag göra lite såna här mackor till frukost. Sen blir det väl lunch om en halvtimme också. Jag vaknade i alla fall inte pigg. Och då tänker jag, det finns ju en sak man kan göra. Jag har ju hållit på med de här jävla Noccos och Celsius och allt det där. För att vakna till. Men det är ju inte liksom det bästa. Jag hoppade in i en kall dusch. Och det var fan alltså. Nej, jag höll på att få panik där i duschen. För att nu har man inte tagit en kall dusch på länge. Jag som alltid förespråkar kall dusch. Och bara, kom igen, kall dusch, det är... Det är alltså, jag känner ju nu efteråt hur skönt det är. Men alltså när man inte har gjort det på ett tag. Speciellt nu när det är snö ute. Och jag stod och bara. Jag tog mig igenom den. Så nu är man back on track. När jag la mig där vid 3 i natt. Så var jag redo på att. Ja, men Neo brukar ju gå upp och. Okej, okay, jag ska gå och fixa ersättning och allt sånt där. Men sen slog det en tanke. Bara. Tänk om han sover igenom hela natten nu. Tänk om han gör det. För han gjorde det ju i förrgår. Och det är så komiskt. När man väl pratade om det. Och jag frågade ju till och med. Så här, ja, men när sov era barn igenom hela natten? När började de göra det? Och nu har han gjort det 2 dagar i rad. Eller 2 nätter i rad. Så vi får se om det fortsätter så. Men jävlar vad nice. Ifall det har börjat nu redan. Va? Så det var i natt var första då? Ja, första. Okej, jag hade fel. Det var inte 2 nätter i rad. Det här var första natten. Ska vi se. Oj. Alltså ni som har sån här macka hemma. Ni vet hur gott det här är. Vi har nästan gjort det här till frukost. Varje morgon nästan sen ja, vi fick den här. Eller sen jag fick den här. Jag fick ju den trots allt i present. Men sen så valde jag såklart att dela med mig av den. Oj. Ja. Så. Gjorde du fler mackor på en gång? Jag gjorde en till. En till bara? Sen tog kalkonen slut. Mm. Vet du vad det smakar som? Min mamma, när jag var liten. Min mamma gjorde så här, du vet, när man går på utflykt med skolan. Mm. Då gjorde hon såna här. Mm. Mm. Jag vet ju att de är som godast när de är varma och sånt. Ja. Men det var fan ändå gott när de hade liksom stått i typ någon timme. Och jag åt det. Mm. Och så hade hon liksom en Disney sån här maskin. Mm. Så det var alltid Musse Piggy så här tryckt. Så. Mm, vad gulligt. Ja, det var fan bra minnen det där. Ja, när jag var på utflykt. Min mamma hade ju en mack då. Mm. Så jag fick alltid så här, för det var bara att man skulle ha med sig fika på våra utflykter. Mm. Jag fick alltid med mig såna här munkar med vaniljfyllning. Nej, men det var också. Mm. Hon tog alltid med hem i... Alltså och köpte liksom till hemmet också. Mm. Så då fick jag alltid typ nybakt bulle, kanelbulle, såna bake-off. Eller så fick jag munkar och sådär. Jag fick alltid typ 2, så jag brukade byta bort en med någon annan som hade någonting nice. Oh. Så det var alltid så här, då alla visste att jag hade munkar. Så det var så här, man vill byta med Caroline så här. Så fick jag alltid trada någonting nice. Jag försökte byta mitt shit. Men ingen ville ha det. Nej. För min mamma, hon var också så här väldigt så här, det ska vara naturligt och du vet såna här saker. Mm. Så hon stoppade alltid ner i min ryggsäck och jag tyckte det var gott liksom. Mm. Riskakor utan smak. Nej. Och inte. Alla i klassen. Inte ens salt. Nej. Bara så här, du vet, de här helt utan någonting. Mm. Utan några tillsatser och allt ekologiskt och whatever. Mm. Och alla i klassen, ena hade ostsmak, den andra hade pizzasmak på riskakor. Oh, du vet. Och jag bara, så vill du byta så här? De bara, nej. Usch. Så här. Nej, älskling. Och så sa jag till mamma, jag bara, kan inte du köpa en sån här ost- eller pizzasmak? Nej, men det är massa e-ämnen och skit på dem där. Jag förstår. Okej, jag tänkte bocka av 2 flugor, en smäll. Jag försökte ju hämta paketet som min syra gav till mig i present. Igår på Coop. Men det var stängt ju. Så jag tänker att
Jag går dit och hämtar paketet och sen så får man lilleman och sova också i barnvagnen så länge. Han har inte ens kommit 20 meter från huset, han har redan däckat. Men hemma var han lite så småtrött och ville inte sova. Ja, helvete hörru, vad jag har lyssnat på den här nya låten nu som vi precis gjort. Den viben på den låten, den är så jävla porrig alltså. Jag har aldrig tänkt att jag någon dag kommer lyckas göra en bra så här. Ja, men tänk så här 50 Shades of Grey musik. Och det, alltså, så lyckas man göra det också. Jävlar vad den är sexig. Så jag tänkte redan nu att jag kommer vara lite fräck. Och jag kommer vilja släppa den på Alla hjärtans dag. Så 14 februari ska vi ha den klart till i alla fall. Jag vet inte fan om det skakar. Kameran skakar sönder det. Jag hoppas att den stabiliserar på något sätt ändå. Åh, shit, jag tog inte med mig några vantar. Alltså det är legit minus 10 grader ute nu. Oh my god, mina händer. Du, det är knas ute. Oj. Oj, oj. Du, det är typ minus 30 grader. What the fuck? Är det så kallt? Alltså, jag, mina händer. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag typ så här, jag vet inte om jag vill gå hem igen. Jag måste typ köpa vantar på Ö och B eller någonting. Är du framme eller? Jag är på Coop och jag har panik. Jag vet inte vad jag ska göra. Det är jättekallt ute. Jag har aldrig frusit så mycket på händerna förut. Det är minus 8 grader. Du, det känns inte som det. Alltså, jag ber dig. Om du vill, kom ta en promenad med mig. Bara hämta lite vantar till mig så ska du få känna hur kallt det är. Jag ligger och försöker vila. Jag vet. Jag ska ligga på vila. Okej. Jag men, kämpar mig hem. Jag har en fråga. Ja? Jag har en fråga. Är det kallt för Neo? Nej, han är... Han mår bra? Ja, han har ju däckat. Han däckade 10 meter efter att jag gick ut från porten. Ja, jag förstod nästan ja. Det. Han var så trött lilla kossisen. Ja, man kan ju inte gå till Coop och inte köpa... Alltså, det var verkligen en käftsmäll när man kom ut idag. Jag tror det får bli en PV hemma så där man faktiskt går... Ordentligt. Hela min uppväxt, jag har typ inte ens haft handskar för att jag gillar inte att gå runt med så mycket kläder på vintern. Jag har inte varit så här överklädd. Jag verkligen tolererar kyla väldigt bra. Men idag, då vet man att det är kallt. En sak som jag har märkt, det är så här, alltså med random personer då, som inte känner till liksom att jag håller på med YouTube eller någonting sånt. Lite äldre människor, som vissa på Coop som jobbar där och sånt. Man får så här respekt av dem. Jag hade inte det innan. Alltså inte på samma sätt. Så här, nu när man glider in med en barnvagn, med en bebis. De behandlar mig på ett helt annat sätt också. För man är liksom på en annan plats i livet. Annars är man liten bara så här en snorunge typ. Känns det som. I alla fall vad jag har känt. Jag har inte känt mig så här förminskad eller någonting. Det har jag verkligen inte gjort. Men nu är det liksom så här. Nu vill de prata med mig. Och jag tycker det är skitnice. Sen vet jag inte om det har någonting med barnet att göra. Men jag har ju liksom inte gjort. Det är inte så att jag har... klippt. Jo, jag har ju klippt mig, men jag har ju mössa på mig. Alltså, ni fattar. Jag har ju liksom inte gjort någon major difference. Att jag glider in där med kostym och de behandlar mig på ett annat sätt. Nu är det så här. I got a baby. Nu är vi hemma. Ja. Lilla älskling. Det var gossigt på promenaden. Jag förstår det. Ja. Han tvärdäckade. Han däckade direkt. Mm. Sen har jag med en surprise också. Jaså. Ja. Du kan kolla här under vagnen. Ditt midibord. Ja, men kolla där bredvid den också. Aha. Till höger om den. Oh, is that a Celsius? Yes. Yes, en som Nocco till dig. Ja. Jag tänkte jag ska sätta mig och redigera nu. Mm. Så det är nice att få lite koffein. Alltså. Jag tänker att jag öppnar upp honom så här bara. Vad säger du? Åh nej. Vad säger du? Så jag tänker att jag öppnar upp honom så här bara. Och sen precis när jag drog ner, då bara... Åh nej. Såg han upp ögonen och bara... Nej, hoppas han somnar om det. Du är ju jättetrött. Ja, jag drar och redigerar då. Näst sista vloggen. Ja, det är näst sista att redigera. Exakt, ja det stämmer. Mm. Lycka till. Thank you. Ja hörni, det är ju som sagt sista vloggen av de här vloggserierna 90 dagarna. Och jag tänkte att jag ska avsluta det med en
skön halv åtta Michelin-recept. Så jag är inne nu här på Cheflix. Jag har precis varit iväg på Coop och handlat allt jag behöver. Och jag kommer göra den här. Jag ska inte prata högt heller så att inte Caroline hör. Man vet aldrig, hon kanske hör. Men det är den här jag ska göra. Och finns det någon video till den? Vänta, tänk om det inte finns någon video. Va? Nej, jag kan inte göra recept utan video. Måste jag läsa? Åh nej. Vänta. Jag har ju handlat till den här maträtten. Jag har inte sett att det inte ens finns en video. Download recipe. Ska vi se hur det ser ut. Det ser inte så svårt ut. Det är liksom tre steg. Vänta, fuck det här alltså. Koka vatten i en kastrull och tillsätt generös nypa salt. Koka Orson. Nej! Fuck! Åh, nu kom jag på. Jag glömde köpa den här. Och om ni undrar vad det här är. Jag visste inte heller. Men jag gick in och såg att det är typ... det är typ så här. Jag vet inte riktigt vad det här är. Men det är någon... Man kanske kan ta något annat bara. Pasta alltså. Alltså det här verkar ju väldigt lätt. Och sen tillsätter man den här och sen tryffelbananen. Smaka med salt. Så att det kanske inte är så jättekomplicerat. Men det hade varit kul att följa en video så som jag gjort innan. Men då blir det ju bara recept jag följer idag. Vilken antiklimax det här var. Då gör vi så. Då kör vi. Jag har nu stått och preppat väldigt länge känns det som. Men det vi har framför oss idag, det är det här. Som sagt, Caroline kanske hör så att ni ser vad det är. Det börjar på K och slutar på joner. Sen har vi... Bom! Da-da-da-da-da. Sen har vi den här intressanta grejen. Jag tror det här är lite det som är the secret recipe. Så den är väldigt hysch-hysch om. Vi har lite, om ni kan gissa vad det där är. Det, ni som vet, ni vet. Vi har en hel sån här. Och det här gillar jag faktiskt inte. Tycker det smakar bajs, men det kanske blir gott idag. Vi får se. Jag kanske börjar gilla det. Det här, obvious vad det är. Vi har så här. Och det här, vet du fan, det stod inte riktigt mått på hur mycket man skulle ha. Så jag tog en hel gräslök. Jag vet inte fan om det är too much, men jag får fan smaka av eller någonting. Vi har lite sånt. Jag tror jag ska ta fram lite mer kryddor, för det är inte bara den man ska ha. Sen har vi den här från igår också. Sen är det ju den här korrigeringen. Jag trodde att vi skulle ha lite mer annan typ av pasta, men vi har ju bara spaghetti. Så man får ta det man har, och förhoppningsvis så blir det bra. Och inte nog med det, idag är det speciellt avsnitt, det är avsnitt 90, som sagt, sista vloggen för den här serien. Och det är Michelin-recept på det också. Och som ni kanske såg så fick jag en julklapp. Ta-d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 a-
man tar vattnet, helt ärligt, och bara saltar det som fan. Och börjar låta det koka. Vet ni en sak som jag tycker är synd? Det är ju liksom att musikvärlden, jag fattar ju, alla ska ju ha pengar och allt sånt här. Men jävlar vad den har blivit desperat. Du kan typ inte använda en enda låt i YouTube-videos utan att det blir copyright-claimat. Och det är också en grej som är fult med YouTube. Det är att jag har använt musik på mina videos som back in the days var, alltså det stod så här, no copyright och man kunde använda det. Och sen kommer typ så här, We Are Era, det är så här svenskt företag, svenskt nätverk till och med, som claimar gamla videos för att de har liksom blivit signade på något vänster och de vill casha in på gammal skit. Så jag har ju liksom, ja, jag kanske har 600-700 videos uppe på YouTube och jag tror kanske 60% av dem är claimade. Och det är ingenting jag kan liksom inte få tillbaka eller någonting, för det finns inte någonstans att köpa licens eller någonting sånt. Så att man har blivit liksom lite rövkörd av de här nätverken. Och det jag tänkte säga med det här är att jag egentligen hade velat ha någon så här good vibes musik här. Men tyvärr så blir det inte så. Ni får nöja er med min vackra litauiska röst. Jag tänker att vi ska använda den här också. Inte för att man kanske behöver det, men just för att jag fick ju den i present. Och den måste ju komma till användning. Då ska vi kika receptet. Jag har ju tagit screenshot på den så jag kommer se den här. Bring water to the boil in a pan and add generous pinch of salt. Vilket jag har gjort. Eller fan, ska man salta vattnet efter att det har börjat koka? Ja, jag har redan börjat salta skiten. Det kanske funkar ändå. Jag måste ju göra det helhjärtat så jag ska smaka på självaste vattnet. Det ska ju smaka som...
Medelhavet har jag fått lära mig av Roy Nader. Så jag tycker att vi ska hälla in ännu mer salt då. Ja, det smakar faktiskt riktigt salt. Jag ska göra lite ersättning till Caroline. Hon skrev till mig precis, för hon har försökt söva honom nu i, ja, i en timme. Men han somnade inte. Och sen precis innan nu jag började spela in så hade jag honom i bärsel och då var han lugn. Men sen så sa Caroline att det kanske inte är så smart att laga mat med honom. Jag fattar, det kanske skvätter upp liksom från stekpannan eller någonting sånt där. Be right back. Okej, okay, I'm back. Så det vi ska göra nu är att ta fram stekpannan här. Jag ska kolla om jag kan ha en skön vinkel så att ni faktiskt ser vad jag gör. Typ. Men jag vill ju att ni ska se mig också. Jag får typ stå lite så här. Och då ska vi steka upp det här tills det blir lite gyllenbrunt då. För i det här receptet är det lite annorlunda. Man har liksom kycklingen genomstekt. Jag gillar ju kycklingen medium rare. Nej, jag skämtar bara. Fan, sist jag sa det, folk bara, va? Du kan inte äta kyckling medium rare. Jag bara, va fan, jag skämtar ju. Jag skämtar väldigt mycket, men många förstår ju inte mina skämt. Det känns som att folk har mycket svårare att förstå skämt nu för tiden än typ så här 5, 6, 7 år sedan. Det är tough crowd, men jag fortsätter skämta så som jag gör. Och sen fattar man inte, så det är inte upp till mig. Vi känner hur den här luktar. Oj, wow. Oj, jag rekommenderar verkligen att köpa den. Inte för att jag har prövat den nu, men bara på doften så känns det som en banger-grej. Oj, det är den här de använder på restaurangen och det smakar så jävla gott. Den här fanns på Coop. Jag tror den kostade typ 30 spänn eller något sånt där. Jag har en fråga. Ni som har kollat och följt alla de här 90-vloggarna. Kan inte ni kommentera typ så här, ja men något moment som ni tyckte var nice från vloggarna, om det finns något speciellt så här minne som ni tänker på, ej det här var skitroligt, antingen om det var roligt eller om det var tråkigt att se, eller att det är liksom första minnet nu när jag säger det här, vad är det ni tänker på från de här vloggarna som ni så här, ni kände någonting? Det skulle vara kul att bara se alla de här kommentarerna och bara, så här, man får en själv en liten flashback om, ja, vad som kanske var nice. Det stod ju däremot inte i receptet att man skulle förbereda, så att jag är one step ahead. Det stod ju verkligen att jag skulle göra allt det där medans pastan, eller vattnet, håller på att koka. Vilket jag aldrig hade hunnit, för det här tog fucking lång tid. Jag kommer ta kycklingen och lägga in den i stekpannan nu. Och fan, nu har jag den på varmaste, vilket jag tror inte man ska ha. Oj, nu får jag fan skynda mig här. Sen var det ju att jag skulle ha den här i, vitlöken. Sen när den är inne, då skulle jag ha lite av den här. Oh nej. Oh, shit, nu blir det stressigt. Jag behöver ju lägga upp YouTube-videon här om cirka en minut. Salt, salt, salt. Där. Och det här ska bli brunt nu. Är det någonting mer jag glömt? Garlic, paprika, dash of oil. Fan, jag har ju olja redan. Ska man lägga in mer olja? Okej, okay, jag kör på det. Så. Bom. Får hoppas att det är okej. Okay. Klockan slår när som helst över till 20.00. Så jag springer iväg nu och laddar upp videon. Bara lägga ut. Så här brukar jag göra. Så. Sen tar vi ner den där. Så kör vi dela länk. Vi går in till Instagram. Och sen så delar vi in den. Kolla här. Så. Boom. Kanye West, vad fan har han lagt ut? Okej, som det ser ut så har vattnet börjat koka redan. Så då tänker jag att vi kan plocka undan den här. Så nu ögonåtar jag verkligen. För att jag kan ju fan inte sånt här. Jag tänker att jag kommer pressa ner det där lite mer. Jag brukade alltid förut så här bryta pastan på mitten. Men som jag förstått är det kanske inte det så man ska göra det. Man ska bara låta den liksom tryckas ner när det har blivit mjukt där nere. Okay, fan. Det går inte att pressa ner det här. Måste det koka mer? Hur fan gör man det här? Jag strugglar lite här. Jag vet inte fan vad jag håller på med helt ärligt.
men... Nu har vi nästan fått ner allting. Så, nu är kycklingen genomstekt. En av mina favoritmoments från vloggarna, när vi väl pratade om det. Eller någonting som jag tänkte på, det var ju typ när jag var för första gången ensam med Neo. Det var verkligen så här, jag såg så mycket fram emot att få vara det. Och sen så var man där och... fan, det har hänt så jävla mycket helt ärligt. På de här 90 dagarna, shit. Jag skulle springa egentligen typ nu. Det hade varit nu någonstans. Jag skulle springa 50 kilometer. Liksom ett ultramaraton. Jag skulle göra det en och andra. Men grejer har verkligen skitit sig. Men jag har ju sett, det har ju verkligen varit brist på sömn, energi och väldigt mycket jobb. Jag har verkligen jobbat varje dag, 90 dagar straight. Plus 10 timmar per dag. Kanske, ja, uppåt, ja men 12 timmar per dag kanske. Nej, fan mer ändå. Jag vet faktiskt inte. Men det har varit väldigt, väldigt mycket. Och det är svårt att ta hand om sitt liv också. När man har så mycket grejer. Det ser ut att vara golden brown. Eller fan, de ville att det skulle vara. Då kommer vi köra ner den här. Alltihopa. Och hela det här. Fan, nu känns det som att jag har en för liten stekpanna. Men det här krymper ju. Jag har för liten stekpanna. Alltså jag kan inte fejla på maträtter så här mycket som jag gör. Jag kan inte göra det. Det här är inte rimligt. Så. Jag tänker att värmen stannar ju kvar här inne då. Och då blir väl allt lite mer tillagat, I guess. Jag håller på att kolla receptet här nu. Och ingenstans finns den här med. Men den fanns ju med i beskrivningen. Jag måste kolla igen. Här står det ju. Chives. Men vart fan ska jag ha ner chives? Oj, är pastan redan klar? Nej men gud, nu kommer det inte vara al dente. 6-8 minuter ska det här vara där inne. Ja. Vi gör vad vi kan. Jag häller in den dit och sen kommer jag hälla över allt. Bara. Och hur fan ska jag göra det? Det får inte ens plats här. Det skulle vara att jag använder en sån här. En sån. Så. Bara ligger där inne. Okej, det stod ingenstans att jag skulle hälla i den här. Men jag gjorde det nu. Och sen så står det ingenstans att jag ska hälla i det här. Men jag gör det nu i alla fall. Och jag tror inte jag kör allting. Jag kör väl... Ja, så att det blir så här lite kvar. Okej, det finns jättelite rött vin kvar. Jag tänker att hon skulle kunna få det. Så kan jag dricka lite whisky. Men det ser ju trevligt ut om det står liksom framme så här. Jag ska prova att smaka det här nu. För det är det man gör som kock. Man provsmakar grejer. Då har vi på lite mer salt. Eventuellt lite mer av den här. Helt ärligt, för att vara så här Michelin-restaurang. Eller Michelin-hemsida och sånt. Så tycker jag det här receptet. Alltså det kommer ju säkert bli gott. För att jag lagar den. Nej men alltså det är ju ganska käft. Keff effort att inte kanske göra en video som alla andra på den plattformen och bara skriva ett recept och inte vara tydlig med liksom hur mycket av vad man har i. Och att vissa ingredienser till liksom så här, det står att man ska köpa det men så står det inte när man ska använda det. Det tycker jag det är jävligt weird faktiskt. Så nu ska vi bara röra runt den här grejen här och sen drar vi ner den här. Helt ärligt, det luktar otroligt. Så då har vi den här. Så, här. Får vi se om jag gör det här bra. Sen så tänker jag att man skulle kunna eventuellt i den här så plockar man upp lite så och snurrar. Så. Liksom. Oj, oj, oj. Jag kör att det där är min. Carolines måste ju vara topp, topp. Okej, hjärtat. Du får komma. Men du får inte kolla på bordet än, okej? Okej. Så jag kan ta den där lilla mackapären där. Som inte vill sova. Nej, alltså jag har hållit på...
2,5 timmar nu. Oh, och han visar ju att han är trött också. Han... Men kolla inte på bordet bara. Nej, jag blundar ens. Gnuggar ögonen, han drar sig i öronen och han liksom äter sakta. Och så kan du öppna ögonen nu. Wow! Ska... Så. Ska jag ha ett glas? Ja, du hade lite whisky. Jag har lite whisky, tänker jag. Oj, den här gamla godingen. Ja. Jag hoppas den... Ja, men den är nog bra. Och vin kan ju vara hur gammal som helst. Det är bättre ju äldre där. När det är öppet. Wow! Så. Pasta. Vilken lyx. Presentationen. Ja, tack. Det är en tryffelpasta med kyckling, med gräslök, med kastanjechampinjoner, parmesan som du ser. Yes. Paprikakrydda, salt, peppar. Oj, ingredienserna till och med. Jaha, det kanske inte jag ska säga. Jag tror inte när de presenterar maträtterna på restaurang att de drar kryddor också. Okej, okay, jag skiter i kryddorna. Jo, men det får du jättegärna. Det var bara väldigt kul. Och zucchini. Ja, oh, vad gott. Ja, så jag hoppas det smakar. Svamp, kastanjechampinjoner. Förlåt. Mm. Men vet du vad, att innan vi hugger in, jag skulle jättegärna vilja ta kort på det här. Ja, men gör det. Ja, då. Vill du hämta min telefon så behöver jag inte... Vart ligger den? Gå på bilen. Den ligger på bordet där, den vita, eller på soffan. Fan, jag kanske också ska ta en bild. Ja, men jag vill bara inte vara med. Influencers. Influencers. Nu handen blir kanske lite kall med tanke på att... Ja, med tanke man. På omständigheterna här. Men jag hoppas att det ändå smakar. Förlåt att jag inte klätt upp mig, men jag har inte haft utrymme för att göra det nu med honom. Okay. Det är så gulligt att du har ditt förkläde på dig. Wow! Wow, älskling. Det var jättegott. Det var supergott, verkligen. Mm. Michelin, förstår du vilken happy ending på de här vloggarna ändå? Mm. Oj! Alltså, jag tror det är någonting som är fel. Jag kan ta han i bärselen. För där är jag nöjd. Jag gör så. Du kan ju äta lite. Så kan jag sätta mig när han har lugnat sig. Men jag väntar såklart. Nej, men det är bara äta hjärtat. Det är varmt. Det är parent life, du vet. Jag vet inte om det är att han är övertrött eller om han har ont i magen. Jag började massera magen på honom, massera benen och jag pruttade honom. Sen så bröt jag ju hans blöja och så bad jag ju dig om 90 milliliter till. Mm. Och sen precis när han hade ätit upp, då stoppade jag in tutten på honom. Och då slocknade han och så sov ju han typ en halvtimme nu. Men sen, ja, och sen när vi skulle bära över honom. Date night. Så här gjorde jag på 9 år. Då gick jag bara med honom så somnade han. Så här. Men tiden går så fort, nu är det dags att sova. Godnatt, sov gott, neon. Han blir inte ens glad av bärselen. Jag pausar här nu då, så får vi se när den, ifall han somnar. Skål igen, nu är den lite kall säkert. Ja, det gör inget. Du får en tia i den här smaken. Säkert? Mm. 100%, det var jättegott, älskling. En tia? Mm-mm. Det var jättebra smaker. Bra tryffelsmak och tycker kycklingen var bra stekt och champinjonerna var jättegoda och allting. Så att, och parmesanen, du var inte snål med det älskar jag. Ja, men vad roligt. Då fick jag en tia ändå till slut. Undrar om det är det här som kallas för sleep regression. Ja, men jag la ju honom jag tror inte vi har fått testat på det än. Det här är nog... sleep regression. När vi har tyckt innan att så här, oj, han sover lite dåligt och vaknar ganska lätt. Men det, jag, alltså det man har upplevt idag. Gud alltså. Och sen prickar han in det också på en dag när jag är faktiskt otroligt trött. Jag är väldigt, väldigt trött idag. Jag vet inte om det kan vara för att jag sov lite väl mycket igår eller någonting. Det kan vara så ibland att man sover man mer än vad man behöver.
så kan man också typ bli trött. Jag fick ju honom att sova. Mm. Sen gick jag på toa. Så hör jag på monitorn fem minuter senare att han började gråta. Mm. Han har ju hållit på så sen typ. Klockan 6. Ja. Jag ska flytta myggen hit. Så att du inte pratar in i min mygg. Självklart. Fy fan, det känns som en jävla... Vad heter det? Ja, goodbye everyone. Men det är inte det. Vi har, det har ju varit varje dag nu i 90 dagar. Mm. Och stort, stort tack till alla som har varit med på den här resan och följt och supportat och kommenterat och gett massa tips. Mm. Alltså, fan. Det är helt otroligt. Mm. Yeah. Jag visste så att jag skulle kunna vara kapabel till något sånt här sjukt. Mm. Det har fan inte varit lätt. Nej. Och sen för dig också som har liksom varit med. Alltså det är en grej att liksom för mig, jag har ju hållit på med YouTube i 7-8 år. Ja. Men typ för dig som inte har gjort det, att bli filmad varje dag, det måste ju också varit... Ja, alltså i alla fall när man precis har liksom, man är nyförlöst, man håller på att försöka axla mammarollen och sen bli filmad och... kritiserad och berömd för den delen. Och det är varje dag. Varje dag. Så det har varit extremt tufft. Men jag är väldigt glad över att vi har gjort det. Och du har varit helt fantastisk som har tagit igenom alltihop. Hur du har slitit i timmar med redigering och filmningen. Dagar du inte velat. Vi har varit sjuka. Det har liksom... Nej, det har varit en trip. Aha. Och det känns helt sjukt att här sitter man och det är dag 90. Mm. Alltså jag minns, det här hände precis innan oktober. För jag började typ i början på oktober eller någonting sånt. Det var någonting sånt. Då skrev jag, det här var typ i september. 25, 24 september så tog jag ett papper. Och jag bara sa, alltså vi måste ha hus. Mm. Jag bara, hur fan ska jag skaffa hus? Jag började tänka så ska jag typ, du vet, fejka typ så här mina fötter och sälja fötter på OnlyFans och låtsas vara tjej och grejer. Nej, bara, tänkte men, du det? Ja, men jag tänkte, ja men fan jag började bli desperat, du vet. Så tänker jag, nej men moraliskt, det sitter inte rätt hos mig att göra någonting sånt. Nej. Nej. Så tänker jag, men fan, jag har ju YouTube, jag har byggt upp YouTube-kanalen. Mm. Och jag, så här, finns det en kombo också? Okej, men... Neo kommer uppskatta att kunna se i framtiden liksom när han var liten. Mm. Vi kan blicka tillbaka på det. Och så här, jag bara vloggar varje dag. Mm. I 90 dagar. Mm. För först tänkte jag 30 dagar. Jag tyckte så bara shit, 30 dagar. Sen bara, men 30 dagar är inte tillräckligt för att få ihop en kontantinsats. För det är det syftet var med de här vloggarna. Mm. Att få ihop en kontantinsats till huset. Mm. För varken du eller jag hade så här besparingar. Nej. Alltså visst att man har så här några tusen lappar, men det är inte så att man satt på liksom flera hundratusen och bara så här, man har inte varit så smart med ekonomin i alla fall jag. Mm. Och där satt vi och behövde liksom 600 000 till kontantinsats. Mm. Och jag bara så här, 250 000 i månaden, kan jag dra in det på YouTube? Och då siktade jag högt. Det var inte som att jag pulled numbers innan så här, att jag drog in liksom 150-200. Nej, 250 000, jag siktar högt och sen fuck it, blir det inte så, då har jag kanske tjänat mer än vad jag hade gjort innan. Om inte jag hade satt upp det där höga målet. Exakt. Så jag planerade ju verkligen i detalj. Jag visste att oktober och november var där tid. För det är de bäst betalda månaderna på YouTube, alltså... overall, för det är ju Halloween och det är Black Week och allt det där. Så ni har ju säkert sett en massa influencers som har gjort hur mycket samarbeten som helst på sistone. Och sen är det december, det är väl inte lika bra, men det är ju jul och mellandagsrior och julklappar och sånt. Men folk köper ju sina julklappar på Black Week oftast. Så jag bara, okej, jag spammar de här dagarna. Och det ska inte bara vara så här shitposts, det ska vara liksom att man autentiskt får följa med oss i livet. Är en keff dag så är en keff dag, är en bra dag så är en bra dag. En resa, en röd tråd, säger vi att nästa vecka så ska vi till tandläkaren, men då får man följa med till tandläkaren nästa vecka. Alltså det har varit en sån grej. Och nu har det gått 90 dagar och jag vet att det är jättemånga som vill veta hur mycket man har tjänat på de här dagarna. Mm. Så nu tänker jag att jag kommer avslöja här så ni alla får veta.
Och det är, om man säger så här, det är fan över mina jävla förväntningar. Ja, men mina också. Det roliga är att du har alltid sagt till mig att så här, du har sagt till mig liksom att jag kan tjäna deg på YouTube om jag vill. Och jag har varit lite så här, jag har liksom inte fattat hur mycket man kan tjäna på det heller. Att det har varit lite så här, ja, det kan man säkert. Alltså så här, det är inte att jag inte har trott på dig, men det är ändå så här, det har ändå känts, hur är det möjligt liksom? Men sen, man får inte glömma, målgruppen just nu på kanalen, det är typ den bästa målgruppen man kan ha nästan för annonser. Mm. Det är liksom 24 till 35 är verkligen majoritet. Mm. Sen är det verkligen typ 50-50 med killar och tjejer. Mm. Och sen så har vi faktiskt haft er fantastiska följare som typ kollat på reklamen för att supporta. Det är det jag skulle säga också. Vilket ger ännu mer. Och sen har man haft otroligt. Black Week, November, allt det här. Så hur som helst. Nu ska jag kolla här. Intäkter. Och så tar vi... Jag tar månad för månad. Så oktober 2023. 438 810 kronor och 45 ören. Mm. Det var den månaden och jag bara, vad i helvete. Ja, jag också. Jag sa ju till dig också, nej men jag kan inte tro att det här är sant förrän jag ser överföringen på kontot. Alltså jag var så här, det känns så delusional. Alltså det kändes inte verkligt. Och jag bara, shit, jag har aldrig sett såna här siffror på YouTube liksom. Mm. Och jag bara, det här kommer nog inte gå att toppa heller. Mm. Sen kommer november, det är liksom den bästa månaden. 485 287 kronor och 3 ören. Mm. Så man är nästan uppe på en mille på 2 månader. Mm. Sen har vi december, vilket var den här månaden. 276 582 kronor. Mm. Och det här är då innan skatt. För sen försvinner ju liksom mer än hälften på det. Ja. Så på 90 dagar när jag kollar här, då är det 1,196 306 kronor. Och då räknar man bort 2 dagar också. Så det är 1,2 miljoner innan skatt. Ja, det är helt galet verkligen. Det är så mycket pengar. Ja. Jag kan och det här inte är bara YouTube. Ja. Jag har ju också 2 samarbeten som jag har haft. Alltså stora samarbeten vid sidan av. Ja, exakt. Så, ja. Och sen att jag också har dragit mitt last där jag kan på 25% också. Så att det ser ju verkligen extremt lovande ut för att kunna köpa ett hus i närtid. Ja. Men det är ju också de här grejerna att man ska hitta ett hus som du har sagt mycket också som vi tycker om. Och att det ska kännas rätt. Mm. Och sen så ska vi ju faktiskt få ett lån från banken också. Det är ju inte bara att liksom ge kontantinsatsen och sådär, det är klart. Och sen är det ju pantbrev eventuellt och lagfart och sånt där. Men de siffrorna du har gjort trodde jag inte var möjligt. Nej, jag tror alltså när du sa det till mig så här att jag ska tjäna så här mycket, vilket är typ hälften av det där. Jag bara, men gud älskling, hur är det möjligt? Så sitter vi här nu med dubbla nästan. Nej, så alltså jag riktar faktiskt alltså jättestort tack hörni till alla som har kollat och alltså det är, wow. We did it. Ja. We did it. Alltså ni också, ni är med på det här. Alltså när vi köper hus, då är det inte bara vi som köper. Alltså det är fucking ni som har hjälpt oss med det huset. Blir inflyttningsfest. Eller det kanske inte, ja, exakt, det kanske inte är så smart. Grannarna kastar ut oss direkt. Så, nej, men stort tack verkligen. Det hade inte varit möjligt. Nej. Alltså det hade inte varit möjligt utan er. Så tack så mycket. Och sen som en fortsättning nu då, ni undrar ju säkert vad kommer hända framöver. Och vi har ju snackat lite och det kommer inte vara att vi slutar vlogga helt. Men vi kommer nog skala av det till 3 gånger i veckan. Mm. Så att det kommer ändå 3 vloggar i veckan och sen är det någonting ni gör eller om vi gör något speciellt så kanske vi filmar det och tar med det i vloggen. Mm. Även om vi inte vloggar den dagen men typ 3 dagar där vi känner så okej, det här kommer vi vlogga. Ja. Så får vi se hur det känns. Ja. Och sen har vi ju faktiskt nu också till 2024 planerat att vi ska börja med podden igen. Podden så kommer att, upp igen. Ja, och någonting som har hänt också med de här 90 dagarna är ju att
Instagram eventuellt, eller exempelvis, så TikTok har fallerat lite. Och jag har skitit fullständigt i dem. Jag har lagt all fokus på YouTube och sen vill inte jag tänka på något annat. Det nej, aldrig. Jag ska börja med Snapchat också. Så här, jag pallar inte. Alltså. Nej, det var för mycket. Du är så söt. Men man vill göra allt och liksom allt samtidigt. Men jag tror att det är det som är bra med balans. Så att det är inte som att det kommer ju vara 3 videos här också, men ni kommer se oss på andra kanaler också. Podden ska igång, den med och sådär. Så, att, så följ oss på TikTok här, på Instagram här om ni vill. Och sen ska jag såklart bli bättre på Snap. Lyssna på vår podd också. Ja, och podden ja. Mm. Good Vibes heter den. Mm. Fan, är det något mer man skulle säga? Jag för mig, det låg någonting i mitt huvud som jag skulle säga. Just det, det är det här. Hur kan jag glömma det? Ja. Jag ska ju fokusera mycket på musiken också det här året. Jaha. Ja, det. Jag klart vi har heller podd och allt det där, men fan, nu får jag äntligen följa det som jag verkligen velat göra typ hela mitt liv. Mm. På riktigt. Aha. Och det känns ju jävligt kul. Så första låten släpps ju 19 januari. Ja. Och sen andra redan på Alla hjärtans dag har vi tänkt. Är det sant? Ja, oj. Den är ju lite sexy. Ja, mycket bra dag. Mycket bra dag att släppa på. Vad roligt. Ja, under artistnamnet Benny Mitkus då. Mm. Så att man inte undrar om det är Benny eller Mitkus. Eller Mitkus med dollartecken. Ja. Jag har ju så många. Ja. Men det blir Benny Mitkus. Då var den här lilla varje dag resan slut. Mm. Det känns lite tråkigt. Men man måste fan tänka lite på hälsan och hållbarheten och allt sånt. Och nu har man pushat. Nu har man pushat. Vet du, till och med jag tycker att det känns lite tråkigt. Det gör det. Som har tyckt att det känns otroligt tufft det här. Men samtidigt så är jag ju taggad, som du säger, på att vi kanske kan hämta lite rutin. Komma igång med träningen och allt sånt också. Så det ska bli roligt. Det känns verkligen som en ny start på ett sätt. Jävlar. Ja. Nytt år och allting. Och sen det här i bagaget med stor erfarenhet och sånt där. För jäklar vad man har hämtat erfarenhet också av det här. Ja, fan, jag har vuxit mycket också i rollen som pappa. Ja, alltså under tiden, gud, innan i början på 90 dagarna så var det en helt annan plats än nu. Och, ja, och se dig också utvecklas så mycket. det har varit en trip. Ja. Men allt finns dokumenterat, så om ni inte har sett så kan ni bara börja kolla. Jag lovar att vi kommer titta också alla 90 dagarna igen. Det blir istället för serie. Gud, det kommer hända också. Så stort, stort tack återigen. Mm. Ni är bäst. Och jag vet inte hur jag ska tacka mer med ord. Mm. Men jag hoppas ni förstår det. Det har varit life changing det här. Mm. Så, gud, separationsångest här. Ja, men vi ses ju i veckan här igen. Vi ses snart. Ja, för det är ju, alltså, vi kommer ju släppa den här veckan ändå. Ja, men tänkte imorgon så kommer folk sitta där 20.00 och bara... Ja, men vi också ju. Vi kommer väl säga, det kommer kännas som man har glömt någonting. Jag lovar att du kommer få något tryck och bara alarmet, typ så här, att du inte har lagt ut, förstår du? Så med det sagt, ses vi inte imorgon? Nej. Nej!